En smakbit från Disney Channels magiska värld med Musse Pig. Tack så mycket och välkomna till showen. Och vilken show Disney Channel har att erbjuda. Kom närmare. Lite för nära. Ja, under det kommande året blir det spänning på nära håll i en lång rad fantastiska filmer och program. 2005 ger dig suveräna tv-premiärer, superaction, klassiska filmer och den senaste Disney-underhållningen. Hello. Samt nya serier och nya figurer. Så häng med på festen där vi bjuder på något för alla. Från storfilmer till Playhouse Disney och såklart det allra bästa från Disneys animeringar. Showtime. På Disney Channel får du underhållning av högsta klass varje dag mellan klockan 6 på morgonen och 10 på kvällen. Vi är den enda reklamfria barnkanalen utan våld, fylld av hög kvalitet för hela familjen. Det blir storfilmspremiärer som den tecknade långfilmen Björnbröder. Hur är läget, björnen? Jag är ingen björn. Vad är du då? Världens största bäver. Det här sätter rutt. Vet någon av er vad ljuset vidrör jorden? Ja. Nej. Och hitten Superhjältarna gör storfilmsentré med buller och bång. En dräkt kan tänjas lika långt som du kan utan att göra det själv illa och ändå hålla formen. Praktiskt taget oförstörbar. Men tyget andas som egyptisk bomull. Disney Channel bjuder på storfilmer. Många för första gången på svensk tv. Vad kan man mer önska sig? Men vi är mer än bara tecknat. Allt från den splitternya serien Sax och Codys ljuva hotellliv till storfilmer som Pirates of the Caribbean. You are without doubt the worst pirate I've ever heard of. But you have heard of me. Action och komedi för alla smaker. För de yngre medlemmarna i familjen fortsätter Playhouse Disney engagera med musik, lek och skratt. Bekanta favoriter som Nalle Puh får sällskap av nya vänner. I Disney Channels tecknade klassiker hittar du dina favoritfigurer. Animerat skoj hela vägen med splitternya serier och ett färgglatt gäng. Med tv-premiärer som Superhjältarna och Björnbröder kan vi räkna med att 2005 blir ett fantastiskt år på Disney Channel. En oändlig rad filmer, suverän tecknad och klassisk underhållning blandat med Disney-magi gör Disney Channel till kanalen du inte kan vara utan.